med sin checking line. De spelarna som bara gnuggar och gnuggar i Ölvestad trycks om kull utav Chabada som vill få loss pucken. Och nu kommer det bli kurr. För att de gillar inte att Jimmy Ölvestad ligger på pucken. Och Djurgårdarna gillade inte att Chabada var där och grävde under Jimmy Ölvestad. Obsut sitter på Jimmy Ölvestad och domaren är där. Och nu kommer det svingas en och annan arm. Eklund. Eklund får hjälmen avslagen utav Jaroslav Obsut och nu tänker de gå mot varandra. Då är det bara för Leo Takkula att bevaka. Det här kommer bli match penalties utav det här och avstängningar framöver. Obsut och Christian Eklund är inte alls glada i varandra.